Ett nytt ansikte i en välbekant roll, Daniel Craig i Queer. Daniel Craig, en skådespelare som har blivit synonym med den eleganta och dödliga James Bond, tar nu ett djärvt steg i en helt annan riktning. I den här filmen får vi se en annan sida av hans skådespelartalang, en som är både sårbar och intensiv. Daniel Craig, känd för sin ikoniska roll som James Bond, har tagit sig an en helt annan typ av roll i filmatiseringen av William S. Burroughs kontroversiella roman, Queer. Denna övergång från actionfyllda scener till en mer introspektiv och känslomässig roll visar på Craigs förmåga att anpassa sig och utvecklas som skådespelare. Hans prestation i Queer är en påminnelse om att han är mycket mer än bara en actionhjälte. Filmen, som hade premiär på filmfestivalen i Venedig, har redan skapat mycket uppmärksamhet och diskussioner om både Craigs skådespeleri och filmens utforskande av kärlek, begär och identitet på 1950-talet. Publiken och kritikerna har varit delade, men en sak är säker. Queer har fått folk att prata. Denna film är inte bara en underhållning. Den är en konversation om mänskliga känslor och sociala normer. Craig lämnar spionvärlden bakom sig och gestaltar Lee, en vilsen man som kämpar med obesvarad kärlek. Lee är en komplex karaktär, fylld av inre konflikter och djupa känslor. Hans kamp med sin egen identitet och hans längtan efter kärlek gör honom till en av de mest gripande karaktärerna Craig någonsin har spelat. Denna roll kräver en skådespelare som kan förmedla både styrka och sårbarhet. Och Craig levererar på alla fronter. Denna skarpa kontrast från hans tidigare roller visar på Craigs mångsidighet som skådespelare och sätter scenen för en tankeväckande skildring av homosexualitet i en tid av socialt förtryck. Filmen utforskar de dolda aspekterna av mänsklig natur och de sociala strukturer som tvingar människor att dölja sina sanna jag. Craigs prestation är både modig och rörande, och den ger en ny dimension till hans skådespelarkarriär. Queer är inte bara en kärlekshistoria, det är en rå, uppriktig skildring av längtan, utanförskap och svårigheterna med mänskliga relationer. Filmen tar oss med på en resa genom Lees känslomässiga landskap, där varje ögonblick är laddat med intensitet och äkthet. Denna film är en påminnelse om att kärlek och begär är universella känslor som kan vara både vackra och smärtsamma. Med 1950-talets Mexico City som bakgrund fördjupar sig filmen i Lees liv, en amerikansk utvandrare som driver omkring i ett främmande land. Denna historiska och kulturella kontext ger filmen en unik atmosfär och fördjupar berättelsen ytterligare. Mexico City på 1950-talet var en plats av kontraster, där tradition och modernitet möttes, och detta speglas i Lees egen resa. Lee blir förälskad i en yngre man, Allerton, som blir föremålet för hans besatta begär. Deras relation är komplicerad och fylld av emotionella upp- och nedgångar. Allerton representerar både hopp och förtvivlan för Lee, och deras interaktioner är både ömma och smärtsamma. Denna dynamik mellan de två karaktärerna är en av filmens mest fängslande aspekter. Genom Lees upplevelser ger filmen en inblick i livet för människor som levde i samhällets utkant och navigerade sina identiteter och önskningar i en värld som ofta kändes fientlig och oförlåtande. Filmen lyfter fram de osynliga berättelserna om de som kämpade för att hitta sin plats i en värld som inte alltid accepterade dem. Queer är en kraftfull påminnelse om att varje människa har en historia värd att berätta och att dessa berättelser kan förändra hur vi ser på världen och varandra. Daniel Craigs prestation i Queer är en milstolpe i hans karriär. Visa på hans förmåga att ta sig an utmanande roller och leverera oförglömliga prestationer. Denna film är inte bara en ny roll för Craig. Det är en ny era i hans skådespelarkarriär, en som lovar många fler djärva och gripande roller i framtiden. Queer är en film som kommer att stanna kvar i publikens minne länge, och Craigs insats är en stor del av dess bestående intryck. William S. Burroughs och arvet efter Queer. Burroughs, en av de mest inflytelserika författarna i den amerikanska litteraturhistorien, har lämnat ett outplånligt avtryck med sitt verk Queer. Hans unika stil och modiga utforskande av kontroversiella ämnen har gjort honom till en ikon inom beat-generationen. William S. Burroughs, en central figur i beat-generationen, var känd för sin experimentella skrivstil och sitt orädda utforskande av tabubelagda ämnen. Han var en pionjär som vågade skriva om det som många andra författare undvek. Hans verk, inklusive Queer, utmanade konventionerna och öppnade dörrar för framtida generationer av författare och konstnärer.
Romanen Queer, som publicerades 1985 flera decennier efter att den skrevs, intar en unik plats i litteraturhistorien. Den skrevs under en tid då Burroughs kämpade med sina egna demoner och sökte efter sin identitet. Trots att den skrevs på 1950-talet var det först på 1980-talet som den såg dagens ljus, vilket gör dess publicering till en viktig händelse i litteraturvärlden. Romanen, som anses vara delvis självbiografisk, speglar Burroughs egna erfarenheter av begär, missbruk och självupptäckt. Den ger en inblick i hans inre värld och de utmaningar han stod inför. Genom att blotta sina egna sårbarheter skapade Burroughs en berättelse som resonerar med många läsare än idag. Queer var banbrytande för sin tid och erbjöd en rå och osminkad blick på samkönat begär under en tid då sådana teman i stort sett tystades ner eller förpassades till skuggorna. Burroughs vågade skriva om det som många andra undvek, och hans verk blev en viktig röst för LGBTQ+-gemenskapen. Queer är mer än bara en kärlekshistoria. Den fördjupar sig i teman som utanförskap, ett missbruk och sökandet efter identitet. Den utforskar de komplexa känslor och erfarenheter som kommer med att vara annorlunda i en värld som ofta inte förstår eller accepterar det. Burroughs skildrar sina karaktärers kamp med en sådan ärlighet att det blir omöjligt att inte känna med dem. Burroughs uppriktiga prosa blottar hans karaktärers inre kaos och fångar deras önskningar, deras kamp och deras desperata sökande efter kontakt i en värld som ofta kändes likgiltig eller till och med fientlig. Hans förmåga att fånga dessa känslor med sån precision och intensitet gör Queer till ett tidlöst verk som fortsätter att påverka och inspirera. Romanen står som ett bevis på litteraturens kraft att ge röst åt marginaliserade erfarenheter och utmana samhällsnormer. Genom Queer visade Burroughs att litteratur kan vara ett kraftfullt verktyg för förändring, ett sätt att belysa de osynliga och ge dem en plats i det offentliga samtalet. Hans arv lever vidare genom de många författare och konstnärer som inspirerats av hans mod och kreativitet. Kritisk mottagning: att navigera komplexiteten i Craigs rollprestation. De första recensionerna av Queer har varit en blandning av beröm och förbehåll, vilket speglar filmens utmanande ämne och komplexiteten i Craigs rollprestation. Kritikerna har varit delade i sina åsikter, vilket inte är ovanligt för en film som vågar ta upp så känsliga och kontroversiella ämnen. Vissa kritiker har hyllat Craig för hans vilja att gestalta en karaktär som är så långt ifrån hans tidigare roller och berömmer hans nyanserade skildring av Lees inre kamp. De menar att hans prestation är både modig och djupt rörande, och att han lyckas fånga karaktärens komplexitet på ett sätt som få andra skådespelare skulle kunna. Andra har uttryckt oro över filmens skildring av besatt begär och potentialen att vidmakthålla skadliga stereotyper. De är bekymrade över hur vissa teman kan tolkas och vilken inverkan de kan ha på publiken, särskilt i en tid då representation är så viktig. Att navigera dessa kontrasterande perspektiv är avgörande för att förstå filmens plats i den större diskussionen om representation och HBTQ+-berättelser. Det är en balansgång mellan att hylla konstnärlig frihet och att vara medveten om de sociala konsekvenserna av de berättelser vi väljer att lyfta fram. Queer väjer inte för svåra känslor.